PREP-projektet är samarbete mellan LTU, LKAB, Boliden, Zinkgruvan, Chalmers och Outotec. Vi har 2 doktorander, Viktor Litschuk och Pierre-Henri Koch, som gör det mesta av arbetet, men vi har också forskare från LKAB och Boliden med i projektet. Och det syftet är att vi utvecklar en sådant integrerad verktyg för att modellera och simulera mineraltekniksprocess som börjar med en fyndighetsmodell. Och nu normal fyndighetsmodell är baserad bara på elementhalter, till exempel koppar eller järn. Men man kan inte riktigt modellera processen utan att veta mineralogin. Alla förstår att hematit och magnetit beter på annat sätt i processen, så vi måste definiera mineralhalter i fyndigheten. Och målet är då att vi kan prediktera vad ska hända för olika typer av malmer, och då vi skickar åter den information av det variation i malmkroppan till den geologisk modell eller tredimensionell modell, och då man kan göra den planering och designa processen på bästa sätt, och därefter vi ökar effektiviteten i processen. Vi har jobbat nu 2 år, och så vi har jobbat ganska mycket med 3 olika case studies. Levianiemi från LKABs case study, Aitik, Boliden och Zinkgruvan, och just nu gruppen är i Zinkgruvan i provtagning, och jag ska gå dit imorgon. Det är ett ganska ny område, eller säger att det har mine-to-mill-konceptet har använts ganska länge, men vad det betyder och hur olika geometallurgiska systemet eller projektet har delat med data. Så vi har gått igenom typ 50 olika geometallurgiska program, så genom att läsa artiklar, intervjua människor, och vi har utvecklat en typ sådan klassificeringssystem som visar att den nivå av användning av data startar från passivt visualisering och då aktivt användning, och vilka metoder används där, och det är 3 typer: klassificering, traditionell proxy och mineralogiska metod, och då det finns en databank så där man kan läsa och jämföra. Och andra sak som vi märkte ganska tidigt, att det är väldigt svårt att testa olika, till exempel svara hur många prov man behöver och hur man behöver att studera mineralogi till exempel, att man får en bra bild. Så vi kan inte riktigt göra det med case studies, så därför vi har byggt matematisk modell, och det kanske är spännande nu att diskutera med Jenny att skulle vi kunna koppla tillsammans. Därför att det är MATLAB-modell som är 200 000 voxel som beskriver inte bara metallhalter, utan mineralhalter, och samtidigt vi har för varje voxel information hur ska det bete i processen. Så vi vet det i bakgrund, och då vi börjar att studera om man tar prov hur bra vår prediktion är. Så vi har publicerat 6 papper, och Viktor ska ha hans liss nu i 20 juni. Nästa steg, så det Pierre-Henri ska göra hans licentiat också innan slutet av året, och vi har 2 år kvar. Så vi fortsätter med den modellering av den krossning och malning och den koncentrationprocess, och egentligen VP4 är att bygga den simulering plattform som är Autotecs HSC Chemistry som vi har använt, så det ska bara anpassa lite för att och utveckla lite vidare för. Och egentligen case studies ska fortsätta, och doktorander ska vara färdiga 2018, och då vi är slut med den case studies från Levianiemi, Aitik och Zinkgruvan, och hoppas den information vi har samlat är nyttig för de gruvor. Tack.